speciella Jakob Johansson som har kommit in. Bort! Nu är det bara två timmar på den här! Två timmar! Vi får nu inte kvar, han lägger till massa extra tid på det här. Hort mot hörnflagga sa jag Ivan! Ivan! Jag sa hort mot hörnflagga! Lite långt dit! Det är så gitt! I vilket också som var så nära. Ni kan låsa, förlåsa mig. Det här är så jävla fult! Det är så jävla fult! Sista målet, sista målet! Kröp, kröp, kröp! Bra, kärna! Bra! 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 Det är inte sant! Nej, han har inte blåsat. Att den allsvenska säsongen är över. Att vi har svenska mästare. Bra! Håller ni upp för att låsa, clown? Du är jag som står och glädjer. Fem sekunder kan vara in här. Men blåsa! Vad gör du domna? Blåsta! Nu! Nej! Nej! Oh, det är aldrig tur. Tossa till upp i 95 och nu börjar bli titta. Nu undrar ju domaren, får du på? Ja!